Välkommen till Hållnäs kyrka och att få fira Lucia-gudstjänst. Det är tredje advent och temat är Bana väg för Herren. Idag ska vi få lyssna till Lucia-sånger och vi ska få låta ljuset sprida ljus i våra hjärtan. Och vi tänder nu det tredje ljuset. Låt oss be tillsammans. Evighetens Gud, vi tackar dig för Johannes döparen som bereder vägen för din son. Låt hoppets ord väcka vår förväntan till dess morgonstjärnan går upp och den nya dagen gryr. I Jesu namn. Amen. Vi sjunger nu tillsammans psalmen 103, verserna 4-6. Öppna era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus. Johannes fick i sitt fängelse höra om Kristi gärningar och han skickade några av sina lärjungar för att fråga honom: Är du den som ska komma
eller ska vi vänta på någon annan? Jesus svarade dem: gå och berätta för Johannes vad ni hör och ser. Att blinda ser och lama går. Spetälska blir rena och döva hör. Döda står upp och fattiga får ett glädjebud. Salig är den som inte kommer på fall för min skull. När de hade gått började Jesus tala till folket om Johannes. Vad gick ni ut i öknen för att se? Ett strå som vajar för vinden? Nej, vad gick ni då ut för att se? En man i fina kläder. Men de som bär fina kläder finns i kungapalatsen. Vad gick ni då ut för att se? En profet. Ja, och jag säger er, en som är mer än profet, det är om honom det står skrivet. Se, jag sänder min budbärare före dig, och han ska bereda vägen för dig. Sannerligen, ingen av kvinna född har trätt fram som är större än Johannes döparen. Men den minste i himmelen är större än han. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Thank you.
är det som mörkast omkring oss. Det är december månad. Det ligger som ett grått lock över oss och runt om i världen på många sätt. Så är det en mörk och oviss tid. Situationen som vi befinner oss i världen med pandemi, med orättvisor och konflikter, så är det mycket som känns osäkert och kanske dystert. Ibland kan det också vara så i våra egna liv att vi känner att prövningarna blir för många, att ovissheten blir för stor och vi behöver någonting att hålla fast vid. Idag så är vi samlade kring ljuset. Vi firar Lucia-gudstjänst. Lucia som var en martyr som fick lida för ljusets betydelse. Hon kommer med ljuset till oss och vi väntar. Idag så är temat för den här söndagen bana väg för Herren. Att vi ska förbereda oss, göra utrymme för att Gud ska komma till oss, för att ljuset ska komma till oss. Det finns ett uttryck som säger att det måste bli riktigt mörkt innan det vänder. Man måste ibland nå en slags botten för att sedan vända om och se ljuset ovan ytan eller ljuset i tunneln. Så är det också med dagens evangelium och dagens text och hela adventstiden inför att Jesus Kristus föds och kommer till oss på julnatten. Vi kan alla gå igenom mörker, prövningar, ovisshet. Vi kan känna oss otrygga och rädda. Vi kan ibland känna att är det rimligt att just jag ska drabbas på det här sättet? För Johannes döparen så genomgick han också brottningskamper och fick utstå många prövningar. Och det blir ett ljus för oss att hålla fast vid och ett löfte. Att även om det kan kännas orättvist, även om världen är orättvist, så kommer det inte det sluta så. Vi behöver i vår kamp, för livet är på många sätt en kamp. Såklart finns det ljusa, härliga dagar, men det finns också andra dagar. Och även i de dagarna så förbereder vi oss för ljuset. Vi behöver förbereda våra hjärtan. Vi behöver göra plats i våra liv för att se ljuset. Och även om det kan kännas hopplöst, vi kan gå in i julen med många olika tankar och känslor, så ska vi lita på det löfte som ges i Jesus Kristus. Att om vi förbereder våra hjärtan och våra liv för att ta emot ljuset som kommer i Jesus, så är det allt vi behöver. Och trots mörker och tvivel så kommer det att vända. För det är vägen vidare till ljuset. Ibland måste det bli riktigt mörkt, precis som det är nu. Och då får vi samlas kring Lucia, till sångerna. Vi bereder plats för det goda och hoppfulla i våra hjärtan. Thank you.
Vi ska få samlas i bön tillsammans. Och man får gärna tända ett ljus hemma tillsammans. Så samlas vi kring ljuset och vi ber. Gud, vi ber för ljuset i vår värld. Kommer det överallt där det behövs. För det modlösa, för det som har sorg, för det som lider nöd. Kom överallt med ditt ljus, Gud. Vi ber för de barn i vår församling som har tagits upp genom dopet. Var dem nära och omslut dem med din kärlek. Vi ber för det församlingsbor som genom döden har tagits ifrån oss men som fått komma hem till dig, Gud. Omslut dem och det som sörjer med ditt ljus, hoppets eviga ljus. Så ber vi tillsammans den bön som Jesus har lärt oss att be. Vi ber vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.